stoet, gjorde första starten efter drygt 4 månaders vila och serveras en snäll resa i ryggledaren av tränare och körsven Paul Mahoney. Tyvärr för spelarnas del löste det sig inte optimalt och stoet gick med full fart över mål efter att hon via flera sidledsförflyttningar över upploppet inte fått chansen för 100 meter från mål. Med bättre klaff i nästa start kan revanschen komma. Sexåringen blev inte oväntat över från sitt innerspår och fick från tredje invändigt inte chansen att sträcka ut för en dryga 50 meter från mål. Åkesmässigt såg det långt ifrån ut att vara tomt i tanken och med bättre klaff i nästa start kan krafterna hon hade sparat komma väl till hands. Wallacken gjorde första starten för Jörgen Westholm och fick i debuten för denne den otacksamma uppgiften att trava utvändigt om Bitcoin Dark. Trots den tuffa resan höll hästen stilen bra hela vägen in i mål och sista varvet klockades på 1.13,2. Med denna genomkörare i sig blir han i nästa start definitivt att räkna med. Åttaåringen fick snäll invändig resa av Örjan Kihlström och tackade för det genom att spurta sylvast upploppet ner efter att ekipaget letats ut till dryga 350 meter från mål. Loppet var Wallackens första efter lite mer än 2 månaders vila och med denna insats i ryggen blir han spännande att följa den närmsta tiden. Orlando Vici-sonen var efter flytten till Norrland tillbaka på gamla jaktmarker och visade att han trivs upp i norr när han från utvändigt ledaren över dryga 3160 meter bjöd upp till kamp hela vägen in på mållinjen. Med styrkan och formen han i dagsläget besitter blir han tillbaka i ett vanligt lopp uppe i norr inte lätt att besegra.